Hej alla, hur är läget? Det är jag igen, Emma. Ni är med igen och folk kollar var jag är. Fängelse! Och inte ensam, kära vänner, utan tillsammans med farmor. Och jag tror hon är inte på humör idag. Ser ni, hon ser till och med riktigt arg ut. Så det är verkligen ond mormor idag. Nåja, hur som helst, jag behöver ert stöd nu, folk. För jag måste se till att jag kommer ut från fängelset så snabbt som möjligt. Och under tiden är jag undertextning. Sveriges Radio 2021. Okej. Så jag måste kolla runt lite här först och få en överblick. Kolla hur allt är ordnat här. Ja! Ser ut som att jag inte är den enda som är i fängelse. Det är farmor, hon är verkligen idag. Inte alls bra. Men som jag nu kan se ordentligt, är det här en pil? Jag följer den helt enkelt. Kanske leder den mig någonstans. Och ja, faktiskt, folk. Här är någon slags hemlig passage eller något. Och här går jag in i nästa rum, tror jag. Jippi! Verkligen, folk. Ja, häftigt. Vad har hänt nu? Jag måste ha ramlat ner här av misstag. Men det är halvt så illa, folk. I princip har jag förstått det nu. Jag måste se till att jag får ordning på alla dessa. Bakdelen är så tvärs över. Jag måste också se till att jag inte faller ner. Annars börjar jag alltid om från början. Men ja, vi klarar det här, folk. Vi kommer ju att rymma från fängelset tillsammans, eller hur? Från den här elaka farmorn. Oh, hoppsan. När man talar om trollen. Åh, hur som helst. Där är den elaka farmorn redan. Och på något sätt bör jag vara tyst nu. Åh, herregud, men jag måste ju trycka på knappen så att något öppnar sig. Jag vet inte riktigt vad. Och åh, min gud, mormor är verkligen svullen. Vad händer? Hoppsan! Farmor tog mig helt enkelt, folk. Oj då, hon är verkligen inte på humör idag. Vad är det som händer? Och hur kan jag springa förbi det på något sätt? Ni vet, jag hade ju det här toalettpappret. Ventus! Den måste jag bara krama. Ingen aning om vad den här knappen är till för. Men vi kommer snart reda ut det, folks. Men åh, min gud! Den här farmorn, hon är så elak och så snabb. Vad händer här? Jag vill härifrån! Jag vill inte vara kvar här i fängelset! Okej. Okay. Jag var snabbare! Vad trodde hon, Obi? Att hon var snabbare än mig? Fågel. Absolut inte. Undertexter av Amara.org-gemenskapet. Så, kan du gå vidare? Vad händer? Jag vill ut härifrån, ur fängelset. Nåja, då kör jag om dig. Så, då går jag härifrån. Den som inte vill fortsätta och inte vill fly, eget fel, då får han stanna kvar hos den onda mormor. Så jag ser till att jag är här. Jag sitter. Komma undan. Så, och nu har jag kommit fram till nästa rum. Riktigt coolt. Ett badrum här alltså. Med ett handfat och sånt och toaletter alltså. Hur som helst, jag ska kolla. Vad helt äcklig toalett. Naja, jag ska kolla här. Åh, det här är redan bättre. För här finns en spade och någon har redan börjat gräva. Nu ska jag gräva det här hålet djupare och se var vi hamnar. Kom igen, folk. Jippi, eller hur? Nej nu. Okej. Det ser riktigt coolt ut. Alltså ingen aning om vad jag exakt är här. Men det måste ju leda någonstans. Eller hur, folk? Vad tycker ni? Jag tror definitivt att jag är på rätt spår. Det antar jag. Hoppas jag i alla fall. Sedan över här. Oj, vad är det för rosa sås här? Det ser riktigt coolt ut. Men nej, jag tror inte att bada i det är en bra idé. Hur som helst. Nu går jag in i nästa rum där jag hamnar. Men oj, varför är det rosa sås överallt här? Vad har hänt här? Och vad är det? Oj, vad hände där? Såg ni det, folk? En jättestor sten som bara rullar mot mig. Vad är meningen med det liksom? Så här måste jag se till att alltid hålla mig gömd innan en annan torktumlare rullar ner och kör över mig eller något. Åh, man! Okej, det var kanske en chock, folk. Men först klättra upp här snabbt och inte för mycket. Åh, min gud, vem är det? Mel. Eddie.
Puss i farfar! Åh, min gud, verkligen! Jag trodde bara mormor var här i fängelset och nu finns det plötsligt en farfar här som också är ganska elak, för jag menar, varför? Herr Wolk, han mäter annars. Oj då! Det var väl väntat. Jag anade det att han skulle fånga mig. Men tack och lov tog han mig inte tillbaka till mormor och jag kan fortsätta att smita härifrån. Apelsinkrämmen! Jag är helt enkelt snabbare! Alltså seriöst, jag fattar inte vad morföräldrarna tänker. Det är ju uppenbart att jag är snabbare. Jag är ju Ebba Vogel! Så, vad är jag nu? Kan jag trycka på den här knappen? Jag trycker på den. Oj! Oj då! Jag borde inte ha tryckt på knappen! Okej, försök igen utan att trycka på knappen. Kanske dra i den här spaken istället. Hur så? Oh ja, verkligen folk. Okej, jag åker upp med någon sorts hiss eller... Ja, det är ju liksom ingen riktig hiss, eller hur? Ingen aning om vad det här ska vara. Den här saken tog mig upp hit en gång. Och nu ska vi se vart vi går härnäst. Åh, jag ser redan. Där är kafeterian och där borta är utgången. Okej folk, så vi måste gå dit. Men det är avspärrat här och jag kan inte heller tryck. Kanske borde vi gå åt andra hållet först. Oj. Aha, okej. Jag ser också en pil på golvet igen. Så jag måste gå den vägen först. Men det är ganska långt att sova här. Hoppa, eller? Det funkar. Vad var det där folks? Alltså, man kan väl inte hoppa så långt? Hur ska jag kunna klara det? Och vad är det här? Åh, det finns också en knapp. Vad får jag där? Undersökte på uppdrag och så det för funk. Nu är jag plötsligt så här går energi. Det undan. Åh, herregud folk. Folk. Wow! Jag känner mig som om jag kunde flyga. Artivecka! Beast! Fan! Det är så mycket roligt folk. Ni måste verkligen prova det här. Det är ju fantastiskt. Yippie! Läxning på uppdrag av CDF Funk 2017. Okej. Okay. Det gick snabbt att klättra upp här. Låt oss se vart jag hamnar. Men jag säger er en sak. Det är verkligen sportigt här. Det här med att rymma från fängelset. Så, var är jag nu? Förrådsutrymme. Okej. Okay. Åh, här är en knapp till. Jag trycker på den. Och varför står det en stege här? Kan jag använda dem på något sätt? Jag tar dem med mig folk. Kanske behöver jag det. Annars ser jag inget annat här i rummet. Okej, då går jag vidare. Okej, här är allt avspärrat också. Faktiskt, där uppe folk. Okej, bra att jag har stegen. Då kan jag klättra upp där nu. Och först öppna och sen hoppa upp dit om jag bara kan. Nej, tappa inte det nu. Kom igen då. Okej, nu är jag i nästa rum folk. Och åh min gud. Vad händer här? Oj, vad jag egentligen ville kompis, säga. Varför det är jag... så mycket vind här uppe. Jag kan det knappt. Händer. Jag måste här. Hoppa riktigt mycket. För att på något sätt komma dit jag vill. Så där. Det har jag klarat av nu. Och nu är jag i nästa rum. Eller snarare, så det är egentligen inte ett nästa rum, utan det fortsätter bara här. Och jag måste verkligen vara försiktig, så att jag inte ramlar ner här. Ja, folk, vad ska jag säga? Okej, vad är jag nu? Och varför? Är det såna öppna ventiler och det kommer ut massor av luft och sånt? Åh, herregud, jag kommer ju att pumpas ner direkt. Vi ska fatta Dorazzo. Åh ja, faktiskt. Jag ser något där nere. Så. Måste jag ens upp där? Ja, det tror jag. Så jag stänger ett venti här först. Funkade det nu? Jag ser inte ordentligt folks, men där borta är det mer vind. Okej, okay, jag går dit tills först. Tills dess. Så! Stänger det också? Och nu ska jag kolla upp om allt är stängt så jag kan gå förbi. För jag tror att det leder vidare. Åtminstone ser det ut så. Så,
Ja, verkligen. Här ännu en ventil som jag kan göra här. Och nu är alla ventiler stängda och jag kan gasa. Lönt gå förbi här. Tack så mycket. Okej, okay. Så. Nu har jag kommit upp hit och nu. Åh, här borta folk. Okej, okay. Coolt. Och nu. Nu. Här är en hemlig passage. Riktigt häftigt. Så. Först här. Snabbt springa igenom det här. Inget mer härifrån. Herregud. Men vad är det som händer nu igen? Jag blåser bort igen. Och jag är plötsligt så snabbt. Se upp. Spelkopterfappa. Undertextning på uppdrag av CDF för Funk 2017. Okej. Okay. Det var verkligen coolt folk. Det var superkul. Så. Vad är jag nu? Åh, herregud. Jag flyger igen. Hur coolt är inte det här? Okej. Så vad nu? Åh ja, jag lyckades. Jag har kommit fram till kafeterian. Det betyder att jag bara behöver gå rakt fram och sen... Då är jag redan vid utgången. Riktigt häftigt folk. Åh, det var så kul. Tycker ni inte det? Om ja, tryck gärna på tummen upp och glöm inte att prenumerera på vår kanal och aktivera klockan. För då, wacky, ni missar inga videor längre. Lovat! Och då skulle jag säga, vi ses nästa gång. Adjö! Hej allihopa, det är jag, Julian Vogel. Och om ni vill höra mer från oss, alltså familjen Vogel, kika gärna på Spotify eller iTunes eller Amazon Music. Förbi, för där hittar ni våra fantastiska ljudspel. Och direkt, tro mig, de är verkligen coola. Och ja, lyssna på dem, ha så kul.